Jag kommer inte tiger ut på banan. Tiger. Hitåt ska du, idiot. Rond 3 är i en ny arena. En blå arena. Ronden börjar bra. Lejon får in massor med slag och Tiga går över honom. Och båda får dampanfall. Det är Lejon. Jävla vilket dampanfall. Hon är bild. Där har vi huvudmannen. Titta min kameran! Och ringkampshönan. Titta, det är nog gött. Det är gött, det är gött, det är gött. Och där är Leon. Oj, ja. Hon försöker rimma, hon försöker rimma. Hon är för sveg, hon försöker rimma. Och det dominerar på gatan. Helikoptern. Vi har en massa bilder här. Det här var rond 3. Alltså, ni ska lägga om lite snabbt. Och de vill inte lägga kvar, så vi går över direkt till rond 4. Några kommentar? Skit i då. Du då? Fuck you! Du då? Hon blinkar, med en, hon blinkar bara med ena gottfältet. Hon är blind på ena. Och sticker bara där på en pokerlåda. Och i kullerbytta, eller halv Nelson. Min kul! Din eller hennes? Antingen. Matchen är snart slut. Det är 20 sekunder kvar av matchen. Snart går gången. Eller 15 sekunder. Nej, till 15. Ja, det kanske blir lite mer för domaren säger att det blir lite övertid här. Nej, Bille. Försöker jabba honom i facet. Vad är det som lät? Round 4 är snart 8. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ding, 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 ding. Vunnen av Tiger! Varför vill de inte sluta? Nu är jag under.